I look fucking up. Galen flash. Jag träffar bara mig, ska du veta. Ja, det var tanken alltså, jävla sliv. Va? Den ligger mid. Hör den bakom mig. Kan ju vara någon av mig också, som lurkar. En mid. Jävlar i helvete, bli fan. Bra, nästan bra. Det brukar bli så, jag missar dem lätta, men träffar dem där liksom. I want this kill so bad. Kniv, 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 kniv. Fake flash. Fan vad rädd han är eller? Han kan ju omöjligt missa alla skott. Hejdå cardbox. Spin! Ja, det var tyska. Child. Ja, oh, jag chokar nästan. Ja, han pippar folk. Hello fucking doubt that. Oh! Oh my lord. Jag har aldrig blivit så rädd i mitt liv. One more. No rush. Bomb. Det är ganska bra faktiskt. Jag bombar igen. Säg till Hanna att hon inte borde vara ledsen. Ja, vad synd Melvin att du står i vägen. Did every guy he can? Jag hoppar på honom. Galen one tap jag inte. Tack. Eller jag har ju... Jag har 45 ADR. Oh my god. Det är så dåligt. Han har inte. Bra. Oh! Baby double! Där. Enemy. Nej. Jag ljög. Eller va? No fucking way, Jose. Up mid. Jag vet inte vad de gör. Jag har en one way på smoke, på bomben här. Jag minns fem. Robban och Sneaky. No. Att jag har dem, 360. Ställ i mål! De har lite var som helst ifrån. Jag gjorde 29 damage. Men jag är fan cracked, så det är lugnt. Ace, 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 ace. Nej, dinkade han! De är uppe här alltså. Nobody expects that. Det är det, eller? Ja. Fake flash. Det var riktigt.
Ejsar, ejsar. Det är ace. Nej. Wow! Kör sin egna smoke liksom. Jag har inte ens förlorat mot en Glock med P90. Det är nog han knull. Ja, det var fan nära alltså. Nej, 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 han är på bia. According to my calculations, which are always correct. Ja, vi är homa. Det hjälper. Kvar där. Jag var tvungen.